JMK 0347 47. Det är taget direkt ur dagboken. Det är dag 5 nu. Man tänkte berätta om de fyra så senaste dagarna. Daget jag vaknade av telefonen och klädde på mig även fast jag hade sovit. Så jag gick till duschen sen, även fast jag visste att jag hade luktat svett. Men jag öppnade spegeln och letar efter badbrillor för att finna aftershave och rakhyvlar. Jag kliver in i duschen, drar för draperiet och tvättar mig och önskar att det vore natt i tiden. Min önskan slår inte in, så jag kliver ur och redan för en halvtimme sen så var tiden slut. Men jag skiter i och raka mig i lugn och ro och rostar mitt bröd när jag såg att enda bussen for dag 2. Jag vaknar 9:33 och telefonen ringer mig. Jag skiter i vem det är. Jag vänder mig om och sover en timme till. Men vaknar gång på gång av telefonen ringer. Vill stänger av den men ligger styrs i taket. Försöker somna om men jag ligger vaken. Så jag ledsnar och rätar mig uppåt. För nu skulle ge mig upp och käka sin frukost. Letar i kylen efter något ätbart, något som skulle kunna ta bort hans kräksmak. Ett glas cola och en helt choklad var med skallad frukost ett på dagen. Dag 3 jag vaknar med snusen bredvid mig. Jag jaspar lätt innan jag lägger in den. Så jag reser mig upp och stirrar på klockan. Första gången 10, det är 10:50. Så jag tänker, jag har gått om tid och jag lägger mig igen. Men jag somnar in och ännu en gång så ringer luren och frågar om jag ska till plugget. Men jag är inte så sugen så jag lägger på. Och han lämnas utan svar och la mig igen. Fortfarande är snusen kvar. Han ringer en gång till och jag ber han sluta ringa. För att kolla mot klockan och blir utan middag. Dag 4 jag vaknar med ryggsäck torr och ändrar klockan. Så var den under 2 så jag reser mig och går till garderoben för att hitta något som jag kan ha på mig. Efter detta går jag till toaletten för att sedan gå och borsta mina tänder. Jag gurglar munnen och spottar blodet i handfatet. Tissar vidare mot dörren på kallt kakel. Jag går mot köket och rostar mitt bröd. Under tiden undrar jag det smakar om jag doppar öl. Men brödet flyger upp, hopp hopp hopp. Och inser sedan klockan var 0:00. Yeah. Det här var allt.